God morgon. Ja, alliansen verkar köra lite hårdare nu tag mot mig. För att antagligen vara tydligare. Jag vet inte. Den enda jag har träffat på tu man hand och som har hjälpt mig personligen med husvagn och så vidare. Lite större projekt. Han dribblar nu hit och dit hela tiden. Och säger väldigt konstiga saker samtidigt som han som sagt har hjälpt mig. Men det är för att jag ska knuffas till mina egna saker som jag behöver ta tag i det här. Det har jag ju förstått. De som skriver på min YouTube-kanal fortsätter ju. Och det bryr jag mig ju inte så mycket om. Så att de försöker använda de som är närmare mig. Skickat också ett mycket märkligt brev till min mamma. Där det ska föreställa. Hon säger att det är en dom. Men det var definitivt ingen dom. Jag har inte varit på någon rättegång. Det ena pappret stod det förhör, det andra var anteckning och ja, det var mycket märkligt och hemligt uppe i hörnet. Där berättelsen om att jag skickade en onanifilm till Sara Graf fanns med och att jag från Djupadalsbadet i Kumla, där den intressanta Göran Hultberg tog ifrån mig telefonen och därför det blev tyst. Så det var ju den filmen som de flesta har sett. Varpå jag inte hade någon telefon, försattes i medvetslöshet och ingen plånbok. Jo, jag hade pengar men min telefon togs ifrån mig och min bil hade ju blivit smashad i Vretstorp innan så jag hade ju ingenting. Och jag hade inte berättat någonting om den här Sara för mamma och ingenting. Hon var inte insatt i den här historien överhuvudtaget innan. Så jag har suttit nu på morgonen och berättat om hur det hela var. Och sannolikt så var det också meningen nu då att jag skulle berätta för henne. Och hon var inte särskilt chockad över det och märktes ju att hon hade någon slags vetskap av det här. En vanlig 85-årig mamma som hörde den här historien hade nog reagerat lite annorlunda. Hon var mer intresserad av att var jag hade slängt det någonstans. Återigen så handlar det om mitt minne som kopplas då till saker och ting. Och man kan hitta tillbaka till minnen väldigt lätt genom att man mediterar. Återigen nollställa. Och det är ju de här i alliansen väldigt medvetna om och säger också till oss väldigt tydligt. David Wilcox långa filmserie. Eller rättare sagt Corey Goodes avslutande parti i sin föreläsning om de här 22 olika raserna, vad man kallar det för, av utomjordingar som han har träffat på i sina sitt projekt. Och det är ju dit vi måste komma, vi måste vara öppna, vi måste visa våra känslor, vi måste jobba med det här. Och det är klart att det är ingen rolig grej att berätta för sin mamma i vårt system. Det jag har varit med om och varför jag gjorde som jag gjorde och jag försökte berätta återigen att det var en lång process som med denna Sara Graf där vi pratade i flera veckor om barndom och om diverse. Och hon hade ju sökt upp mig och sa att hon inte var någon så kallad mantis och att hon och bla bla bla. Jag orkar inte berätta det här igen. Ni kan ju hitta mer på nätet tror jag. Eller jag vet inte om det är borttaget. I vilket fall som helst så
har ju fattat det hon ju tycker för mig och jag för henne. Och hon hade ju varit med om en våldtäkt och ett övergrepp dessutom. Så att det var ju en dubbelsidighet i det här intresset för mig. Samtidigt som hon då inte ville att jag skulle närma mig. Och det är jättesvårt att förstå för mig. Hur är det att bli, ha varit våldtagen? Det kan man ju bara föreställa sig. Och sexualitet är ju inte kopplat till våld. Så ska man ta tillbaka sin sexualitet. Hon var ju inte emot porr och sex och så. Och det var därför jag skickade den här filmen till henne. Givetvis så blev jag ju upphetsad själv. Eftersom jag hade intresse för henne. Det känns ju inte så jättekul att prata om det med sin mamma. Men jag gjorde i alla fall ett försök. Så allting handlar om att vara öppen och vara så tydlig man kan. Och som sagt, vad hon verkade mest intresserad av, att vad var det jag hade slängt i pappret. Och Ytterby och Vretstorp bland ihop. Och Vretstorp var lite svårare att komma ihåg. Eftersom de här tre äldre raggarna gav sig på med det här rätt rejält. Och det blev nog ett litet trauma. Sannolikt. Och jag har gått tillbaka också tidigare saker i mitt liv som har hänt. Min pappa slog ju till mig en gång rätt rejält. Som sannolikt, jag försökte liksom känna i det. Men det är inte så lätt att känna känslor i det som hände. Men det är klart att det blev en besvikelse. Att få en sån kraftig skärsmälla sin farsa. Jag var väl tonåring. Men upplevde det lite som att jag hade retat honom till det. Annars är det inte mycket som jag har blivit kränkt så. Men några incidenter har hänt. Och det är så jag försöker jobba tillbaka till det som hänt tidigare. Kopplat till det som jag nu upplevt och så. Men som sagt, vad det finns sannolikt mycket mer att lära om detta område. Jag delade ju en ung buddhist som har skrivit en hel bok om meditation och om 50 olika kapitel hur man kan få en större upplysning. Då kommer jag inte ihåg hans namn faktiskt. Jag delade igår, men jag kommer att dela det här under om du är intresserad. Ja, det är jätteintressant det här. Hur vi är och hur vårt system har gjort oss. Vi tror ju att vi är så perfekta. Tror ju att vi är så duktiga. Men vad är vår dukt egentligen? Ja. Det är väl att vara transparent och det är väl att förstå sig själv. Nytt kundalini yogapass idag också. Skicka med lite tuffare den här gången. Jag tror inte det blir någon rättegång, men man vet aldrig med de här. Kanske drar iväg på något skådespel. Fortsätta och berätta.